Ja, hej och välkommen till det här programmet från Kristdemokraterna i Sollentuna. Nu är det sommar och sol och vackert väder och det sjuder av liv både där ute och här inne. Jag befinner mig på Sollentuna Lekland, ett nytt företag här i Sollentuna som ligger på Malmvägen. Sollentuna är ju en av Sveriges mest företagsvänliga kommuner. Vi ligger faktiskt på fjärde plats. Så vi välkomnar nya företagare, vi välkomnar företagare som vill starta här och vi vill att de som finns här sedan gammalt ska utvecklas och ha bra förutsättningar. En av de här nya företagarna är alltså Ronald Mosoki. Han är också ny medborgare i Sverige faktiskt och vi firade ju nationaldagen här i måndags. Kul att vara här Ronald. I ditt nya företag. Hur kommer det sig att du kom till Sverige? Oh, jag kom i Sverige det är 6 år sedan. Nu jag är svensk medverkare och jag vill att göra någonting för integrera in i fabriken i att jag var tillbaka vad jag fått att bli medborgare, att investera, att bo här. Det krävs för mycket. Man har barn, man har jobb. Så jag försöker att integrera alla. Det finns många kulturer här. De som kommer från utlandet, så vi vill integrera in. Som företagare. Ja, jag vet att du är företagare och du vill göra någonting och skapa lite jobb här. Absolut. Det är positivt för... Ja, skapa jobb för andra. Därför här vi jobbar fyra personer. Mm. Så det, om jag skapar för andra personer, så om jag utvecklar det, ska bli mer jobb för området. Jag vet att Ronald har fått lite hjälp av Nyföretagarcentrum här i Sollentuna som vi i kommunen stöder med ett antal tusenlappar per år. Och syftet med Nyföretagarcentrum är att hjälpa nya företag att komma in i det här samhället, att få hjälp. För det är ganska struligt med allt pappersarbete och det är ganska byråkratiskt. Och jag vet att Ronald har kämpat hårt för att få till det här. Men det går ganska bra för dig? Ja, yeah, det går ganska bra. Det är bara att det krävs tiden när man delar ut en ny idé, en ny företag. Så det tar lite tid att komma jättebra som på målet, jag kan säga. Men jag tror det ska funka jättebra. Alla föräldrar välkommen. Nej, men här möts ju då, det är många barn som kommer hit och de har kalas här och lite annat. Så du träffar både människor från olika människor från olika länder. Olika länder. Och du bor här på Malmvägen, eller hur? Jag bor här på Malmvägen. Och du har 3 barn här? Ja, 3 barn. Spännande. Och vi hoppas verkligen att Malmvägen ska fortsätta vara en plats där man kan mötas från olika kulturer. För det är faktiskt när man möts som det händer något kreativt. Och vi i vår kommun behöver människor från olika kulturer för att skapa en dynamisk samhälle. Och vi vet att i Sollentuna är ungefär 25%, alltså var fjärde, var femte någonstans invånare har rötter i en annan kultur. Så att Ronald, vi önskar dig lycka till. Tack så mycket. Jag vill göra lite mera. 20 augusti jag vill göra en barnfestival. Barnen mellan 1-12 är välkommen. Det blir jättespännande musik, dans. De ska äta allt, så det leka. Det ska bli jättefint. Okay. Så kolla på hemsida www.sollentunalekland.se. Alla information finns på den. Tack så mycket. Lycka till.
Och tack för den här stunden. Och vi ses framöver. Är det några frågor, funderingar som du har, så får du gärna mejla mig eller ringa mig. Hej då!